God morgon, god morgon. Hör fåglar sjunga glatt. God morgon till dig. Sådär, mina vänner. Nu ska vi spela in en video. En video ska vi spela in på min kanal. För det har jag inte gjort på typ 2 eller 3 veckor. Jag får panik. Panik. Nämen, en liten snap. Vill ni vara med? Fint, fint. Yes. Ska vi ta en liten snabb repris i vad som har hänt i livet sen sist? Eller jag vet inte vad jag har berättat sen sist. Men... jag jobbar heltid måndag till fredag. Vi har röstat. Vi vet fortfarande inte vad det ska bli för regering. Jag har bara in titanskruvar i min mun. Jag har spontant köpt en iPad. Jag har firat en massa människors födelsedagar. Sen så håller jag på att spela in till min julkalender. Så det har jag spelat in 3 avsnitt till. Jag ska spela in... testar årets skumtomtar-video sen. Jag är glad med den här videon. För att vara lite effektiv. Eftersom att mitt mål är att jag ska få upp typ 24 avsnitt i december. Alltså, vad har jag gett mig in på? Men... Jag kan berätta lite om den julkalendern. Eller, inte berätta så. Men det kommer ju vara som sagt 24 avsnitt. Några avsnitten kommer vara lite längre. Typ bakvideos och lite sånt. Och sen kommer jag ha lite kortare klipp. Varje avsnitt kanske kommer vara mellan 3-4 minuter till 10-15 minuter. Alltså det vet man inte. Men några klipp kommer vara kortare än andra. Till exempel den jag ska spela in nu kanske blir på några minuter bara. Ska man spela in 24 avsnitt på en höst? Och grejen är att jag kan inte spela in alla avsnitt nu ens. Jag kan spela in typ, alltså säkert max 7 eller någonting. Innan december. För sen, alltså såhär, jag vill ju inte baka julgodis i oktober. Det kanske jag får göra veckan innan 1 december. Alltså då får jag verkligen köra ett race och göra jättemycket. Vissa avsnitt kan jag spela in när det kommer snö, men man vet ju inte när och om det kommer snö överhuvudtaget. Men i alla fall, det jag skulle komma fram till var att det är därför. Alltså jag har så himla mycket, det har varit så himla mycket annat. Jag spelar in till min julkalender och blablabla. Så att jag har liksom inte hunnit. Ja, och sen blev jag så himla besviken för jag spelade in en cover igår och den blev skit. Alltså jag är jätterädd för att jag håller på att få såna här stämbandsknutor eller någonting. Eller så är det fortfarande så här förkylning som håller i sig. Det låter inte likadant när jag sjunger längre. Sen kan det varit så att den här låten inte var min låttyp. I alla fall, jag skulle spela in en cover på If I Could Tell Her från Dear Evan Hansen. Men det får bli någon annan gång då. Men imorgon ska jag nog vlogga tror jag. För att jag ska åka med Teatertolvan, teaterföreningen i Eksjö. Vi ska åka till Göteborg och titta på Ringaren av Notre Dame och gå backstage och lite sådär. Så det blir askul. Ja! Och sen kan jag uppdatera. Jag har skickat in en ansökan till Musikalakademin i Umeå. Och det känner jag också, vad har jag gett mig in på? Men alltså jag... de här... att gå musikal... utbildning är någonting som jag funderar på fram och tillbaka hela tiden. Alltså det går typ i perioder, men nu hade jag en sån period där jag var inne i det och kände att men då söker jag in, för de startar sina ansökningar nu. Och de tar bara in folk typ var tredje år. Så då tänkte jag, då passar jag på. Alla som söker in får gå på audition. Och det audition är under typ 2 helger, så man åker dit typ en helg. Och så gör man en auditionprocess och så får man se om man går vidare, tror jag det. Och sen så får man göra en till. Nästa dag har man gått vidare och sen har man natur går man vidare till en till. Och sen får man reda på efter några veckor om man kom in eller inte. Men det hade faktiskt varit kul att få gå en sån utbildning. Problemet är ju då att det är solo dans audition. Ja, fast de har ju inte sagt att jag måste hitta på någonting själv. Tror jag skulle ju typ kunna ta någonting. Vi har dansat med hairspray eller någonting, eller med Legally Blonde. Har ni sett att jag har bytt tapet förresten? Nu är det bara nya mattor som fattas och något nytt överkast. Kanske? Ja. Vi kör en dagens gnäll. Har ni varit med om att så här, man pratar med vuxna, eller okej, nu är jag också vuxen. Men man pratar med andra vuxna eller typ folk som är äldre än själv, typ föräldrar eller så här, lärare eller... kollegor, och så berättar man typ att så här, ja men jag har så himla bra kompisar, vi är så himla nära varandra och vi ska verkligen se till att vi håller ihop hela livet. Och så kommer de där och bara, ja vad kul, men när jag var i din ålder då hade jag också jättemånga kompisar, men sen flyttade de och nu har vi ingen kontakt med varandra. Och man bara, jaha, det var ju tråkigt för dig att du levde på stenåldern när det inte fanns Facebook och Messenger och... Alltså det är lite lättare att hålla kontakten med folk idag. Alltså
När mamma och pappa var små, om de hade en kompis som blev au pair eller något sånt i USA som mina kompisar, då fick man skicka brev och då tog det ett tag innan det kom dit och sen tog det ett tag innan det kom tillbaka liksom. Men alltså det är inte så längre. Man kan ha kontakt på Facebook, man kan skypa, man kan skriva på Messenger, man kan facetima, man kan snapchatta och skriva brev om man vill det eller mejla. Men alltså det är lite lättare att hålla kontakten nu och jag tycker att så här, ja okej, bara för att du inte har kvar dina högstadiekompisar så betyder väl inte det att jag inte har kvar mina om 20-30 år. Ja, det var bara det jag ville ha sagt. Ja, nu ska jag smaka på de där skumtomtarna så hej då. Nej, jag glömde. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Ha det bäst!